De kom i massor. Men det var i första hand inte Wilmer X som drog. Och det var inte Backyard Babies. Publiken kom för att se Ozzy Osbourne och de andra ärade veteranerna från Birmingham. Svära tunga. Jättebra, det är kanon alltså. Det är en av festivalens höjdpunkter ska jag säga. Det här har jag längtat efter sedan jag gjorde min första sabbatplatta. Det är ju så att jag har ju redan lyssnat på Simon & Garfunkel i 30 år. Då kanske det här är välbehövligt. Jajamän, det är helt kul. Uruppsättningen av Black Sabbath, den legendariska gruppen som skivdebuterade 1970 och splittrades 78 när Ozzy Osbourne lämnade gruppen, är sedan i december förra året återförenade. Hultsfred var en etapp på den pågående Europaturnén och många gamla Sabbath-fans dröm har gått i uppfyllelse. Vad är Black Sabbaths styrka? Det är ju riffen och det är den suggestiva jazzen i musiken. Det är inte bara vanlig metal utan det är något annat också. Och sen Ossis röst, även om den är lite trasslig nu. Så när som på trummisen Bill Ward som har hjärtproblem, var det den gamla uppsättningen som igår mötte publiken i Hultsfred. Antingen får man vara längst fram och röja eller sitta här och lyssna. Skönt att sitta här och bara njuta. Ja, det är härligt. Jag gillar det. Det är så här. Och jag tycker det är härliga ungdomar. De på scenen eller de vid sidan om? Nej, de på sidan om. De på scenen. De har jag vuxit ifrån.